burn. Eldar upp en sån där liten jävel. Hej allihopa! Lol, idag är det nämligen så att vi har hämtat en liten sak från Wyvern Pitten med våran Griffin. Men nu kanske ni undrar, varför spelade du inte in när du hämtade Wyvern igen? Jag gjorde det. Tills jag märker att min mic har varit på mute hela jävla tiden. Vilket är jävligt jobbigt. Men det är som det är. Och jag är väldigt ledsen. Hörrni, alltså jag önskar verkligen att jag kunde förlåta er, men jag kan verkligen inte, för att det är så dumt gjort av mig. Jag vet, alltså, där ska vi inte ha det vi ska ha. Trots allt så. Och ja, jag vet, men livet är som det är. Ingenting går bra som vanligt, fuck my life. Men okej, det blev natt nu. Då får vi vänta ut natten också. Eller hur, vad kul. Hur varmt är det nu? Nu är det bara 11 grader Celsius och nu är det inte så varmt här. Så vi får helt enkelt klippa tills det blir dag antagligen, för att det är inte tillräckligt varmt här för Wyvern Egget som jag tar upp. Nej, incubating. Åh, det står incubating. Det är incubator. Nice, okej. Okay. Funkar. Det är level 180, så det var därför jag liksom bestämde för att plocka upp det. Och det är fire wyvern egg. Men it's incubating, så att säga. Och nu har jag ingen wyvern milk, kommer jag på. Vilket är väldigt sad. Men jag har en hög en extremt hög, okej? Okay? Jag ska inte extremt hög sak som gör att att bebisarna växer väldigt snabbt. Och att det klicks väldigt snabbt, men jag tror det i alla fall. Jag vet inte. Eller breathingen går snabbt också och så där. Ja. Sidor, nysor, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, boom. Baby fire wyvern. God dag. Här är du, vart tror du att du går? Imprint. Jag vet inte vad du ska heta den. Du är mail. Och maturationen går ju upp. Jag vet inte direkt. Man ska ju mata dem med wyvern milk. Men jag har ju ingen sån wyvern milk. Men jag har kött. Normalt kött. Jag har ingen aning om ifall vad jag ska göra just nu, damer och herrar. Så att ägget inte ska dö. Eller så att du inte ska dö. För att de förlorar liv. Livet går upp nu. Okej. Okay. Okej. Okay. Livet går upp nu. Okej, okay, Griffin. Vi tar lite mer rå meat från dig. Jag är ledsen, men du kan inte ta för jag får inte allt själv. Men nu går health upp. Så Tope går inte ner, jag är ganska säker på 25-34. Okej, okay. It's okay, så att säga. Du är juvenile och man ser det växa. Man ser det växa. Du är så liten du. Ja, du är så fin också. Ja. Eller, nu vet jag exakt vad jag ska döpa dig till. Change name. Smaug får du heta.
Ja, det får det heta. Juvenile Smaug. Ja, du kommer vara en riktig röse du. Hur mycket HP har du? 9733. Men jag tror att, jag vet inte ifall statsen ökar när den växer. Jag tror att de ökar när den växer. Eller jag tror inte, men jag menar tror inte det. Men det som helst, när den gått till 100 så tror jag den är så stor som möjligt. Åh jävlar, du blir stor snabbt. Men du är så söt. Du är så gullig. Ja, du är så gullig. Ja. Följer du Swedish Hobbit? Ja, det gör du. Du följer Swedish Hobbit. Just det, jag tror du ska stanna. Åh nej, vänta. Är du på wanderingen? Jag visste inte att du var på wandering. Hur stänger vi av det? Behavior. Disable wandering. Så, nu. Det var inte direkt meningen att du skulle vara på wandering direkt. Så. Good job! Juvenile Smaug. Åh jävlar, du växer snabbt. Men kom då. Nu kör du vän. Eller så står du bara kvar där. Om du så önskar. Ska släcka det här nu. Det är så... Nej! Put out fire. Vad det jag skulle göra. Så, nu brinner det inte längre här borta. Men du! Adolescent. Adolescent någonting står det. Men du är jättefin. Du är jättecool också. Nice, nu har vi våran drake här. Wihee. Jag har växt ju din lilla min lilla drake. Ja. Ja. Imprinted by Swedish Hobbit. Gender male. Following Swedish Hobbit level 80. Men du är en jättefin drake du. En jättefin liten. En liten rackare. Ja. Så fin mun också. Nja. Ja. God dag. Oj, du ser lite läskig ut nu. Okej, men du är när som helst fullvuxen, verkar det som. Eller snart fullvuxen. Ditt liv går inte ner, va? Ja, ditt liv går upp. Jag, det här är första gången jag gör det här. Typ legit. Scorched Earth-världen. Så kläckte vi. Typ aldrig ägget. Eller jo, vi kläckte ägget faktiskt. Men inte legit. Eller vi använde inget command för att hatcha det, men... Vi, vad ska man säga? Vi körde på jättehög sån här speed, så direkt den kläcktes och växte den full. Den växte den till den här sizen. Åh jävlar, du är stor, men du har inte ens, du är inte ens nära den har klarväxt. Nu är det typ lika stor som Griffinen. Men det kommer bli lite större. Ja. Så lite, det är lite konstigt att bara kolla det växa så här bara. Steg för steg. Åh, där blev det lite större. Det blir lite större för varje sekund. Eller för varje... Ja, så fort den här går upp så växer den lite. Tjup. Du är snart hämnd. Du är snart hämnd, din lilla jävel. Ja. Vi kan inte rida dig igen, men vi kan access it in. Wants care in en halv... In en halvtimme. Okej. Så normalt sett så tar det, så är det inte direkt en halvtimme det tar det här. Eller så är det en halvtimme det tar det här, men inte här, för att här har vi en hög major speed, så slipper vi fan vänta 70 jävla år på att den ska bli klar. Så på riktigt, det kan ta fan flera timmar annars, men jag använder lite speed för att jag tycker det är jävligt jobbigt annars. Men ni får göra som ni vill. 99. Ja. Wow. Nu kan jag rida dig. What the fuck, bro? You're so goddamn cool.
Okej, den här är jävligt, den nu är jävligt häftig. Åh, ja. Inte så bra stamina. Går ner ganska fort. Jag kanske ska behöva lite göra någonting med dig. Alltså vi har första avsnittet tämde vi till andra avsnittet med en griffin. Och det tredje avsnittet så tämde vi en fire wyvern. Fire wyvern enligt mig är typ den coolaste wyvernen för att den sprutar eld och den har väldigt cool design också. Poison tycker jag är en lite coolare design, men den sprutar poison och det är inte så jättecoolt direkt. Så. Alltså skulle Poison Wyverns design vara lite mer som Fire Wyvern, så skulle, eller skulle Poison Wyvern, skulle Fire Wyverns design vara lite mer som Poison Wyverns, och skulle den vara så här färgad, skulle vara väldigt cool. Men du är så jävla häftig du. Min lilla drake. Okej, vi har en paracer som jag brutalmörda. Eller jag kan på riktigt brutalmörda allt här omkring, men... Kom igen, den freaking drake. Vad behöver vi oroa oss för? Ingenting, den drake. Kom igen. Åh jävlar, din... Du äter väldigt fort, du. Kommer behöva döda den här paraceren väldigt fort. Du kommer ju dö jättefort i alla fall. Jag sitter ner nu bara för att dö. Nej, inte till och med bristar mina fattar inte jag. Nej. Jag får samla stamina nu. Och mat är ju någonting du behöver, du. Din lilla jävla. Så, nu. Det brinner du, jävla paraserjävel. Jävla dålig turning radius och jävla trash stamina dock. Du tycker inte om. Men du kommer dö nu. Fuck you bro! Okej, okay, nu har vi fått lite meat. Okej, nu har vi typ 500 meat. Vikt ganska bra. Stamina, någonting jag får levla. Det är en hel del level. Stamina, vikt också lite. Melee damage. Allt är bra. Du är jävligt badass. Badass freaking dinosaur. Jag tar någonting mer här. Burn. Eldar upp en sån där liten jävel. Ja, nu blir den jagad också. Kolla den här saken. Nej! Fy dig saken. Stum saken. Oj, sarkosokus. Okej, du är lite OP. Little bit overpowered. Din HP går ner ganska mycket. Men snart har du ätit upp. Men din mat, går den går... Oj, går din mat ner? Nej, det tror jag inte direkt. Nej, maten går upp. Nej, den går ner, men den går upp samtidigt. Jag vet inte ifall den går upp snabbare än vad den går ner. Den går lätt upp snabbare än vad den går ner i varje fall, men... Den går fortfarande ner lite liksom, men inte så hemskt. Jag vet inte, levla de sista fyra och levla med på mejlen. Eller mili. Jag vet inte, mili eller mili. Vad säger man? Men alltså, kom igen, avsnitt 3. Fire Wyvern Mother Truckers. Ja, vi har en Fire Wyvern, men vi ska nog upp nu. Låta det vila lite. Eller ska vi bara force vidare en jävla massa mit? För att hela det, du har väldigt mycket prime också du. Ja, men vi ska dra upp egentligen. Jag har levlat upp också, vad intressant. Alltså jag är redan level fucking 80! Wow, okej, 600... Nej, jag får på mig. Liv.
Det regnar. Fy fan vad underbart alltså. Nej. Jag tycker inte om regnet i Ark. Men snabb, vem gör det egentligen? Men nu har vi en Fire Wyvern. Vilket är väldigt nice. Så att vi har en väldigt nice. Så jag vet inte direkt vad vi ska göra nu. Alltså Fire Wyvern, du Smaug, du är väldigt läskig Fire Wyvern. Men vänta inte, jag ska nog inte ut direkt på en raid med den här änden för att fila upp lite först. Vi kan åka och utforska lite på det kanske. Jag vet inte. Utforska brukar inte vara så kul att titta på, men flyger runt i cirklar, det är kul att titta på. Intressant. Alltså, jag har inte spelat in någon tid alls, men alltså, normalt sett skulle den här videon redan vara klar nu, men jag har ju liksom ingenting direkt att... Ja, men vi drar fan ut från raid med den här. Den är väldigt lite, den är ganska lite hoppa. Vad betyder den där symbolen längst upp jag hör? Rider imprinting, 0% damage, plus 0% resistance, plus 0%. Jaha, och 0%. Vad betyder, vad, ja, och, okej. Okay. Du behöver inte ens ha, den behövs inte där ifall jag får 0% på allt. Det är jävlar. Nej, de kastar bajs på mig! Jävla bajskastare! Dö! Jävla bajskastare. Fy fan vad dumma ni är. Det var ju den där svarta grejen där uppe. Alltså varför är det ofta en så svart symbol? Långt upp i hörnet. Jag vet inte varför. Ja, tre levelar. Nice. Mer melee. Mer melee! Melee, det är nice. Eller melee. Okej, fel knappt. Jag tänkte plocka upp den. Men... hur plockar man upp saker? Kan man plocka upp saker ens med Wyvern? Jag tror inte. Man kanske inte kan det. Jo, det kan vi. Med häret. Vad dum jag är. Självklart kan man plocka upp saker med Wyvern. Kan man plocka upp raptorer med Wyvern? Vi kan plocka upp dem här. Tror jag? Nej, vi kunde inte plocka upp den där raptorn. Men det var för att jag missade det självklart. Men nej. Det är den här knappen jag tror man plockar upp den. Men ja. Vi kanske inte direkt behöver den nu. Vi rider på en wyvern! Var en wyvern! Okej, men... ja, vi har en wyvern! På tredje avsnittet. Väldigt kul, eller hur? Så... ja, vi kanske ska göra en trap sen. Ifall ni undrar vad trap... ifall ni inte vet vad för sorts trap jag menar, är en wyvern trap. Så sitter fast wyverns i den, så är det bara att döda dem för jättemycket XP. Alltså man dödar dem med den här lilla wyvern då. Rar. Jag kan inte direkt... jag slänger av Friendly Fire så kan jag inte direkt skjuta någon med den här. Hallå? Jag slår dig på munnen. Där gick den sönder! Lololol. Trollolol. Din HP går bara upp. Jag är duktig. Ja, du, jag uppfostrade dig så du får gilla mig nu. Sen kan man också göra så här på Wyvern, så man kan bara gå av dem och så kan man stoppa dem. Okej, okay, okej. Okay, var lite försiktig för att jag kanske inte direkt kan stoppa det jättebra, men okej. Okay. Okej, okay, men ifall man typ flyger högt upp. Det här är lite risky, jag vet, men så fan. You only live once. Åh, oh, helvete! Okej, okay, okej, okay, du ville landa. men det blev väl lite kortare video. Men en intressant sådan. Med vår lilla Fire Wyvern, Smaug. Nu kan vi göra lite mer, nu har vi mer möjligheter. Med, när vi har, nu när vi har den här rackaren. Så ja, hoppas ni gillar den här videon. Gjorde ni det, glöm inte att tumma upp videon då.
prenumerera på kanalen ifall ni inte redan har gjort det. Så säger vi som så. Skitigt. Hej då. Vänta, vänta. Skitigt. Hej då. Därför jag inte gillar poliser som inte ger barn glass.